Du, det är Helge. Mm. Det här är en vinst alltså. Vadå vinst? Jag sitter och kröka här på Kanarieöarna. Vad menar du med det? Ja, men ta till exempel hemma. Det kostar alltså en sexa whisky 50 spänn, va? Ja. Och här kostar den 15. Ja, ja. Men jag dricker gin, jag vet inte. Ja, men Helge, vad fan, det är bara ett exempel, Helge. Ja! Det är gin och skit, det är ett exempel, Helge. Du måste se de stora linjerna. Ja, ja. Så gin kostar... Om man nu ser så på varje sån sexa man dricker tjänar man alltså 35 spänn, va? Mm. Om vi då drar i oss en 75 per man på, om dagen. Ja, det gör vi nästan, va? Minst. Ja. Då tjänar vi... Då blir det 75 där, delat med 6. Mm. Det blir 12,56. Ja. Oj. Och sen... Oj. Och så billig. Ja. Oj, kan få en 2,6 till, tack. Det är ju ren i vinsten det. Ja. Ja. Och man då säger 12,56 gånger 35. Ska vi säga 12? Man spiller det lite, va? Ja. 12 gånger 35. Ja. 12 gånger 35 spänn. 30? Gå, 35. Ja. Tyst med Helge. Jag räknar. Då blir det 420 spänn i vinst på ett helrör. Oj, oh, ja. Det är förvånansvärt. Ja. Men du, om vi sen är här nere. I 14 dagar. Man får ju... Helge, för fan. Det är ett exempel, Helge. Ja. Det är ett exempel, Helge. Ja. Fan, du måste... Fan, Helge. Jag får ett exempel! Kan inte bara sitta och kröka, Helge, för fan. Nej. Om vi nu är här i 14 dagar, va? Ja. Gå, och sen kan man räkna mot en halv dag när man kommer, för då hinner man inte resa så jävla mycket. Då blir det 13. Likadant när man kommer hem, då blir det alltså... 13 dagar då, vet du. Ja. Det blir 5462 kronor. Hur fan räknar du ut det? Huvudet. Okej, så på två man. Ja. Det blir 10 920. Mm. Och sen resan kostar 3 000... Helge! Ja? 3100 per man. Ja. Då blir det alltså... 6200. Det är säkert du inte har någon räknare. Nej, är det så? Jävla Helge. Ja. 10920 minus 6200. Det blir 4720 spänn i ren vinst. Vi skulle stannat en månad, Olle. Du, vad fan... Tror du att vi kan röka varsin limpa om dagen? Det är pengar att tjäna.